Vi är i Skåne alltså. Va? Ovanligt för oss. Det är den längsta borta matchen vi har haft. Nja! Man blir ju lite starstruck när man går genom korridorerna, katakomberna eller labyrinten som är klädd med en massa tavlor. Poppe, Rydberg, Melander, Ekman stod här. Och nu står vi här. Vi ska gå på samma golv. Bara en sån sak. Nu är det insläpp. Här sitter de. Inte danskarna, men är väldigt nära. 30 minuter över bron så är vi i Danmark. Så här långt söderut har vi aldrig någonsin varit. Det här är märkligt, Jonna. Lördag kväll i Malmö, det måste finnas så mycket mer att göra än att gå på det här. Märkligt, men kul. Ja. Ska du ha så här nu? Nej. Nej, det är bra. Klar. Förlåt, jag är lite full i skratt. Jag har varit i Malmö förut, men inte i löst mustasch. Vi såg på bildskärmen, det är vår publik. Och när de kommer in och sätter sig i salongen, vad har de i sina händer? Ett dubbelgrepp, två bärs. Det är kepsar, de är bakåtvänd. Vår publik är här, även i Skåne. Nu jävlar kör vi, kom igen nu! Yes! Och nu må vi spela tiara!